fredagsfinal första. Hur känns det? Nej, men jag tycker det känns superbra. Jag har haft jättekul. Jag tycker publiken var liksom svinbra energi. Idolerna var jätteduktiga. Jag är glad att vara tillbaka. Mm. Ja. Och vi har ju inte pratat, men hur kommer det sig att du har tackat ja i år igen till Idol? Nej, men det var just den här liksom, kontakten med ungdomarna som jag tycker är finast. Ett, att det passade in också i mitt schema. Men det är just det där att man förstod förra året hur mycket det här påverkar dem. Alltså, du vet, vi snackar ju med dem här om dagen. Och många av dem, det här är det enda de har i sitt liv. Alltså, de kanske inte mår så bra, de har inte så många vänner. De har inte, alltså, det är ju verkligen känslomänniskor som bär på väldigt mycket sorg, vissa av dem. Så det här är ju liksom en helt ny värld som öppnar upp att de får vara tillåtna att vara sig själva. Och jag tycker att det är så jävla fint. Och man har ju inte riktigt fattat det när man har kollat på Idol innan. Men när man är i det, och då, något som jag också tror att vi måste visa bättre, det är vad det faktiskt gör med människor, att de vågar blomma ut. Kolla på mig, jag blommade ut. Verkligen. Så himla fint. Men du, och vara i den här bubblan då och möta de här människorna som vill blomma ut och som kanske behöver någon och sådär. Hur känner du att du kan finnas där för dem? Nej. Jag antar att du vill det. Ja, absolut. För att jag har ju liksom växt upp i den här branschen och vet ju hur det är när man får liksom tusentals röster som säger tona ner dig, prata inte som du gör, se inte ut som du gör, skämta inte som du gör. Men jag väljer ändå alltid mig själv, för att jag kan inte leva oautentiskt i det jag gör, för då blir det inte kul. Och jag tror att det är samma grej som de här måste få höra, att de har hela sitt liv, vissa av dem, fått höra att de inte är okej. Och då känns det superviktigt för mig att fortsätta så här, pränta in i deras huvud. Var er själva, stick ut, skit i alla andra. Ni är inte här för att göra någon nöjd. Ni måste vara de ni är. För att det är verkligen så att i Sverige så har vi någon himla så här, sjukdom där folk hela tiden prackar på varandra att de inte får vara som de är. Och jag tycker att det är vidrigt och hemskt. Och jag vill inte bidra till det. Vi måste liksom lyfta människor, inte trycka ner dem. Men alltså, nu förstår jag att du måste vara. Men vänta, va? Är det någon som tycker här att du inte ska vara dig? Nu... Ja, men du har ju kommentarer som jag har fått genom åren. Jag har ju fått jättemycket kritik. Ta bort henne, hon pratar dåligt, hon gör det där och det där. Eller hon tar över för mycket, hon sticker ut för mycket. Det är ju alltid någonting. Vad betyder det, sticker ut för mycket? Ja, men jag vet inte. Ha på sig en krukväxt. Fan vet jag. Aha, men det är det jag menar. Jag gillar det. Ja, men jag vet. Och jag gillar det också. Och det är inte att det är något fel på mig. Vi måste få se olika ut i rutan. Barn som kollar på det här programmet måste få se olikhet i hur man klär sig, att man får sticka ut. För då känner, liksom, det var en liten pojke som kom hit. Han hade så här kostym och hatt som Maximilian. Alltså, folk måste få vara de är, för att då är det massa barn som kollar som kommer må så jävla mycket bättre, för de känner sig representerade. Och det tror jag är viktigt, att så här, låt bara folk få leva fritt och så blir det bra.